Yo. Find that I think we saw what? Simon from Paulo Begin. Pas des tous nacarons, deux bouteilles à la don, on du gotti, gota du combe tapacan, des escoti, belevi, men du stanacro, så du borde ha en kommentar, men du borde ha tålamod, men hålla upp emot min bror räcker vispan, så du borde gå till min bror, det börjar bli sen, så du borde gå hem, toppen för Simon. Toppen för Simon. Gå till din pappa då, du kommer här först då. Men gå härifrån mannen, men gå därifrån, du kommer först då. Men gå hem då, om du inte vill lyssna på min låt. Det får du först då, men håll tålamod. Toppen för Simon. Toppen för Simon. Kevins grabbar är mina grabbar. Olma är det fetaste stället.